Yo, tjena inget och välkommen tillbaka till en ny video. Idag ska vi fira att vi har fått 100 prenumeranter, vilket är jätteroligt. Tack till alla er som prenumererar. Och kul att ni följer med på min resa här på kanalen för att bli en bättre vloggare, filmskapare och så vidare. Om du är ny och kollar in på den här videon, glöm inte att prenumerera. För den här videon kommer bli en riktig banger. Som ni ser bakom mig så har vi ett flygplan. För att jag är på en flygklubb, Västerås flygklubb. Och vi ska flyga lite idag, tänkte jag. Så det kommer se ut någonting så här. Yes, men innan vi börjar flyga så måste man ju gå igenom och göra lite checks. Vad heter det? Koll. Checka av, bocka av, massa grejer. Så jag tänker att vi börjar att spana in det. Jag ska inte flyga själv för att jag har inte certifikat och så vidare. Men jag ska sitta bakom Said och Sebastian som ska flyga. Eller det är Said som ska flyga och Sebastian är flyglärare. Och jag ska sitta bredvid och filma, tänkte jag. Så vi kan ju gå över till dem, så börjar vi som man alltid börjar när man ska flyga med checklistan. Så, ja, vi kontrollerar bensin. Hur mycket är de och kontrollerar om någon fel eller en läckage på bromsen. Det ser bra ut. Ingen läckage här. Sax, axel. På norskjulen. Och där är en tank till. Kontroller av bensin. Och där är ingen läckage heller. Det ser bra ut på bromsen. De måste vara helt loss. Så, men klaffen måste vara hård. Man kan inte röra den. Och det här också. Om du tittar kabinen. Det här är höjden. Upp. Ner. Upp. Ner. Det funkar bra. På den sidan också. Samma sak. Bra. Fint. Så, kapten. Parkeringsbroms till så automatisk säkringar. Check, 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 off, yes, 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 check. Och sen start, motor start. Startar. Ja. Vi fortsätter. Motorvärm 800 till 1000. Kan du ha headsetet? Ja, vi fortsätter. Fortsätt att sink. Säkerhetsbälten. Yes. Hey.
Så. Kolla om det godkänt. Chefen. Jättebra. Yes. Kör vi samma på nästa. Vi tankar. This is important. Vi matar. Flygen. Ja, så där någonting. Då är det söndag. Dagen efter flygning. Det gick bra igår. Jag har inte kollat igenom alla videos och så än. Men jag tror att det gick bra. Hur kändes det för dig, Said, att flyga? Ja, det var jättekul. Det var jättebra. Det var fint väder. För vi hade tur att vi kunde flyga igår. För att det var soligt och helt ren. Ingen moln. Verkligen. Vi har ju försökt flyga tillsammans några gånger. Men det blev vi avbokat på grund av dåligt väder. Vi kunde köra 5000 till 6000 fot ovanför Västerås och Köping. Högt upp. Yes. Det var jättefint. Mm. Man såg massa fin natur från flyget. Ja, det var jättefint. Snö, skogen, allt som möjligt. Det var jättefint där uppe. Du har bara flygit. Det var tredje gången du flög. Ja, precis. Det var tredje gången, men det var under vintern. Det är svårt att boka tid för att alltid mest dåligt väder. Ja. Men det går inte att boka. Men det gick bra den här gången. Ja, det var jättekul. Så det var bra att du var med mig. Ja, ja, hoppas vi fick lite fina bilder och videor. Men nu ska vi gå och träna, eller Said? Gymma lite. Så jag tycker att vi avslutar den här 100 prenumerant specialvloggen med ett klassiskt gymmontage. Så säger jag tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera så missar du aldrig när jag lägger upp en ny video. Lämna gärna en like, Said. Ska lämna en like? På den här videon, om du tyckte den var bra, och kommentera gärna något om det är något särskilt du vill se på kanalen. Så ses vi som vanligt nästa måndag. Ciao!